Tanke för dagen. När du lever som dig själv finns det inget att be om lov för. Det är en befrielse att inte längre försöka få andras tillåtelse för ditt liv. Det räcker att du själv står bakom dina val. Och kom ihåg, det ska vara dina val och ingen annans. För det här handlar om ditt liv och vad du vill ska hända i ditt liv. Ha det bra och ha en bra dag.